Jag heter Jakob Fastnamäki, du kollar på programmet Den Udda Resa där jag åker runt i Europa med den här tärningen. Och tärningen avgör allting på min semester. Gå på beach party i Kroatien. Wow. Det udda alternativet. Sova i tält på camping på Öland. Oj, vilken studs. Sådär ja! Jag är här och det är solnedgång och det är vackert och det är härligt. Och när solen har gått ner, då ska jag ta en båt över till Carpe Diem. Skål, vi ses snart, följ med till Carpe Diem. Det ska bli spännande att se vad som händer på den där ön egentligen. Och jag är taggad, det här ska bli kul. Även om jag är lite nervös också. Det kommer ju vara galna, läskiga saker där. Usch, hör du mig? Har ni varit på Carpe Diem förut? Nej, det är första gången. Jag har hört att det ska vara helt galet där. Ja, men det är ju hur amazing är det inte att raka ut på en ö. Vad tror ni kommer ske där framme liksom? Dans, fest, men... Fånga dagen, carpe diem. In och kröka järnet. Man får tydligen en shot det första som sker innan man går in. How many can you take? One each. Okej, en. De har en pool här. Man blir lite sugen på nattbada. Kanske inte naken riktigt, men in i vippen! Det är fint här. Här är det vackert. Ja, det är ganska fint. Är det en lusekotta? Det är lusekotta. Hur går det med oljan? Oljan? Ja. Det går bra. Hur går det med skavlan? Skavlan? Det är gott det och... Hur går det med Johan? Johan! Wow. Welcome to the Carpe Diem Beach. Tusen tris! Stämmer! Det är ingen tydlig! For the pizza? Yes, we've here. You don't care about the party, the only the pizza, right? Yes, there is best pizza ever in town. I have a receipt here. Nu beställer jag en pizza för att jag är så jäkla svettig. Och för att jag är hungrig. Kanske främst därför, inte för att jag är svettig egentligen, men jag är jävligt svettig. Jag tror jag måste bada. Carpe diem, Hakuna Matata, se la vie. Det här var livet. Otroligt roligt att vara här inne på dansgolvet. Jag har dansat så mycket. Jag har suttit på folks axlar. Jag träffar ett av mina fan här som jag dansar bugg med. Superhärligt och supertrevligt. Goda drinkar. Och sen var det tydligen någon prins där inne i vippen också. Men honom fick vi absolut inte filma. Jag har ingen aning vad det var för prins. Men en prins var det, sa de. Eller så jag dem. Jag har ingen aning. Nu är det dags för nyslagning. Ge mig kuverten. Vi börjar med det jämna alternativet. Snorkelsafari. Det skulle vara superkul att snorkla, men jag är lite rädd för stora fiskar när man kommer nära dem. Det är lite äckligt faktiskt. Udda alternativ. Agera inkastare. Ni har ju såna konstiga alternativ ibland. Får jag provision då, eller om jag får in folk på restaurangerna, eller? Jämt alternativ, snorkelsafari, udda alternativ, inkastare. Nu är det dags för den näst sista slagningen. Dropp det tärning. Fyra! Fyra!
4444444. Snorkelsafari. Tack så mycket för att ni kollade på det här klippet. Glöm inte att likea det och kommentera vad ni vill att jag ska göra vidare på min semester. Följ också Ent Networks på Facebook och Instagram. Och så tack till våra sponsorer europarunt.se som gör den här resan möjlig. Och vill du som sitter och tittar, det vet jag att du vill, vill du boka en egen resa genom Europa, följ då länkarna nedan europarunt.se. Vi ses på snorkelsafari. Nu ska jag gå in och rava mer. Vi ses och hörs. Aj, åh, knät, aj, maraton, aj.